När du ska ha ett fokuserat digitalt möte, se till att stänga av notiser och meddelanden. När du har notiser och meddelanden igång så kan det ju förstås vara ett störande element med allt plingande från din dator. Men forskningen har visat att det också har en annan förödande effekt. För när din hjärna vet att du när som helst kan få nya notiser och meddelanden så upplever den en digital splittring. Den är hela tiden förberedd på att få ny information och det gör att du inte kan fokusera riktigt lika väl på den information du faktiskt får. Så för att kunna fokusera ordentligt på vad som sägs i mötet, fokusera också din hjärna. Stäng av notiserna.